God dagens och välkommen. Vad heter du? Jag heter Filip. Var kommer du ifrån? Jag kom från Oslo. Bor i Helsingborg. Norrman. Helt klart. Talar du norsk? Det är faktiskt danska. Det var det danska. Hej, hej. Tja. Vem är du? Jag heter Filip Warren Jatsson. Du gör med någonting bakom ryggen. Vad ska du göra för någonting? Den här. Den känner du ändå att. Ja. Jag vill visa lite konst med den här. Använder du det till någonting annat än att stå här med det? Ja, just nu håller jag på med ett projekt där jag hjälper gatubarn på Filippinerna, i Manila. Jag lade ut freestyle 4 gånger om dagen, nu i, vad blir det, april. Okej. Ja, du har ju lyckats skapa väldigt höga förväntningar nu, så det är bara att köra igång. Han är ju show utav det. Han ska strippa. Filip. Du, utan att veta om det så har du nog hamnat framför den värsta människan att bedöma dig någonsin. Därför att jag blev utmobbad i fotbollslaget när jag var liten. Och jag gillar verkligen inte fotbollstricks. Men jag gillar det här. Fan, jag gillar det. Tack så mycket. Alltså, den här typen av trick har vi ju sett många gånger. Och jag tror aldrig jag har tyckt att det varit bra. Men det här gillade till och med jag. Prestationen är ju fantastisk. Vi har ju själv spelat fotboll. Jag vet hur svårt det är. Hade visserligen en... Ingen tog dig. Publiken skrattar åt honom när han ser att man spelar fotboll. Ja, det är bra. Jo, det har jag faktiskt gjort. Jag var rätt så bra faktiskt. Min morfar var landslagsspelare däremot. Sen köpte du laget. Ja, jag tycker vi röstar här nu. Jag säger definitivt ja. Tack så mycket. Jag säger definitivt ja. Tack. Och jag ska bara tänka bort att det är en fotboll du håller i, så är det definitivt ja från mig också. Tack så jättemycket allihopa. Juryn, talangerna och publiken ler i kapp.